Tjena allihopa, Flinken här från Nazist, världens största innebandybutik. Idag så ska vi väga fram vilken som är världens lättaste klubba, säsongen 1920. Och det står mellan Fat Pipe Raw Concept och Oxdog Hyperlight. Vi väger tre stycken i 96 cm och vi börjar med Oxdog Hyperlight. 182 gram. Och 179 gram, vilket ger en snittvikt på 181 gram. Vi kliver vidare, Fat Pipe Raw Concept. 181 gram. Så nu måste alltså Fat Pipe klubban vara lättare än 181 gram för att vara världens lättaste. Väger den 181 gram igen så väger klubban precis lika mycket. Och är den tyngre så vinner Hyperlighten. Så vi tar sista raw-koncepten och lägger på vågen. Den väger 181 gram. Jaha, det var en liten skräll faktiskt. Det betyder alltså att vi har två klubbor på toppen i år. Vilket betyder att raw-koncepten är lättast, men även Oxdog Hyperlight. Ja, det var ett antiklimax. Och jag vet inte riktigt vad jag ska säga eller vad jag ska känna, helt ärligt. Vi har två klubbor som världens lättaste. Så jag tycker att vi kör ett blind test med mina kollegor så de får känna på båda och så får de känna eller gissa vilken klubba de tror är lättast. Häng med! Du kommer få känna på två klubbor av mig. Det är den du ska göra, gissa vilken som är lättast. Du får inte känna på skaftet. Du får bara känna på plasten, du får inte känna på bladet. Okej. Och då säger du vilken som... Vilken som är lättast? Ska vi byta? Oj, vad svårt det är. Nej, jag känner ingen skillnad. Vilken tror du? Det är svårt alltså, de är ju... Ja, jag har tagit mitt beslut. Grammässigt så kan den här, den skulle jag säga är något gram lättare, men att den här ändå i handen spelmässigt skulle kännas lättare. Om man skulle bara skulle spela med dem skulle de säga att den här känns lättare. Ska jag säga vilken som är lättast? Vilken tror du är lättast? Den. Jag skulle säga att den lättaste är den här klubben. Jag gissar på Optilite. Optilite. Du får ta av dig... Nej, vad säger jag? Blindfold, om du vill. Nej, Hyperlite heter den ju. Hyperlite, precis. Om jag säger att båda klubborna väger precis lika mycket. Vad säger du då? Mycket möjligt. Klubborna väger precis lika mycket. Gör de det? Precis lika mycket väger de. Vad sjukt. Precis lika mycket. De känns olika. Ja, det är olika. Verkligen. Du tror att också stickan var lättast. Grammässigt, ja. Precis. Ja, precis. Men att den här då känns lite bättre balansmässigt i handen. Exakt. Men fick jag en right sticka också? Ja. Men jag säger så här, att klubborna väger precis lika mycket. Ja, det var så. Precis lika mycket väger de. Sjukt alltså.